Hej allihopa! Hallå! Idag så tänkte vi att ni ska få hänga med på en vlogg igen. Och vad ska vi göra idag, Anna? Idag så står det fotografering på schemat. Och dessutom så ska vi ta och löshoppa lille Tage. Och sen ska vi såklart ta hand om boppen och lite sånt. Precis, det kommer nämligen hit en tjej idag som heter Malin som ska hjälpa oss att fota. För vi har länge velat ha en ny design på bloggen. Vi är så trötta på den vi har, vi har haft den länge. Och nu är det ju ganska fint ut, så vi tänkte en liten höstig design. Men vi bara, alltså vi orkar inte hålla på och koda och... Nej, alltså vi säger du. Det är ju jag som har kodat hittills. Och det är alltså, grejen att det är väl ganska, och det var ganska okej för några år sedan, för jag tyckte att det var väldigt kul. Men nu har jag blivit så här bara, så då skrev jag ut det på bloggen och kontaktade Malin oss att hon kunde lösa det. Så jag bara, yes please. Och både hjälpa oss att fota och göra design, det är ju guld värt. Och nu är det förmiddag och vi ska strax bege oss ut till stallet och göra i ordning hästarna för fotograferingen. Och Boppen, han har ju haft lite problem med sin hov, som ni kanske vet om ni läser vår blogg och sådär. Vi hade ute hovslagare förra veckan som var ute och kollade på hoven, och antagligen så har han fått en infektion uppe i vena trakten. Så det har han blivit behandlad för, det är lite fel ord, för han har gått med sina barfota boots med jord- och paxomslag, och det har blivit mycket bättre nu, var det igår i alla fall, så vi hoppas att det är ännu bättre idag kanske, så att det verkligen var den här infektionen. Men vi ska se hur läget med honom är, och så ska vi tvätta hästarna, knoppa hästarna och göra dem snygga innan vi går in och gör oss lite snygga också, helt enkelt. Jag behöver duscha. Ja, jag har ju duschat som ni ser, men facet är inte on än liksom. Nej, precis. Kan det inte vara sånt här väder när vi ska fota sen också? Ja, men grejen att då kommer vi se ut träna. Ja, okej, det är sant. Men man kan ju fota i motljus och det blir så himla fint. Ja, men det skulle man faktiskt kunna göra. Ja, nu har vi med oss små äpplisar och ska gå och hämta grabbarna som står och hänger. De här äpplena är jättegoda. Ja, det är det som är så kul, för att de här har vi fått av vår morbror. Det är alltså spillfrukt, antar jag. Ja. Och jag brukar alltid smaka på äpplena. Hej älskling! Välkommen till mattan. Ja, så här pratar jag med min häst och med mina katter. Hej gubben. Hejsan. Var det svårt att byta av? Nu så är vi inne och ni kanske undrade över Tages lilla bandage som han har här. Han har ju haft sina sår som vi fått bukt på hyfsat i alla fall eller sådär. De har ju läkt och så. Men däremot så har han typ lite hårdare som skorpor, eller vad man ska säga. Det är inte sårskorpor skulle jag säga, men det blir som så här förhårdnade typ, lite svampaktigt, jag vet inte hur jag ska förklara. Men jag har i alla fall lindat in honom för att jag har lagt klenat på hur mycket salva som helst. Så att det liksom ska hållas rent och lite varmt så att de här skorporna ska mjukna. Så det är helt enkelt därför. Så han har liksom ingen ny skada eller så. Och medan Anna grejer med Tages ben så tänkte jag visa Boppens hov så att ni kan förstå lite mer vad jag menar. Så där, nu håller jag upp den. Och det är, ni ser här, så är det som ett hål. Och det har hovslagaren gröpt ur själv. För att antagligen så satt en liten infektion här, för han hade en spricka där. Så då var han tvungen att alltså gröpa ur lite grann för att få loss skiten, eller man ska säga. Och sen så har han gått med jord- och paxomslag på hoven nu i några dagar. Och det verkar ju ha gjort susen, älskling, för du är jättemycket bättre nu. Nu har inte jag longerat honom idag visserligen, så jag har inte sett hur han ser ut när han går på volt och sådär. Men han var jätteknackig bara av att gå i hagen, så det går ju helt klart åt rätt håll i alla fall. Så det känns jätteskönt i mattehjärtat. Ska du pussa? Puss. Och här har vi kungen av knasiga och mystiska sår, kan man säga. Vad säger du, Anna? Ja, men jag fattar inte alltså. Nu trodde jag ändå att han var på bättringsvägen. Men kolla här, alltså det sticker ut typ 2 centimeter här. Här, du kan ta och filma lite åt sidan. Vi hade ute veterinär för 2 veckor sedan snart. Och ja, då fick vi väl någorlunda bukt på såret, kändes som. Men nu är det värre igen. Ja, se här. Alltså nu har det lossnat typ en stor skorpa här. Och det ser ju för jävligt ut. Alltså det ser ut som något Halloween-zombiesår. Och här buktar det ut och så har det lossnat en liten flik typ här under. Alltså jag vet inte vad jag ska göra. Nej, det är inget så här vanligt sår som... Alltså det läker liksom inte. Nej. Och vi har tvättat och lindat in. Och du har provat att smörja lite för att de här skorporna liksom ska mjukna. Men det var ju tydligen inte bra, för nu ser den ut så här. Och det hjälpte ju inte att låta det vara heller. Nej. Då läkte det inte heller, utan då var ju bara...
Ja, det var ju bara hårt då istället. Ja. Så jag vet inte fasen vad man ska göra. Så. Jag tycker så synd om det, älskling. Man verkar inte ha ont nu i alla fall som man hade i början. För då var det jättemycket, då kunde man inte ens ta på benet. Nej, och då var det skitsvullet också. Mm. Så det är ju inte så illa i alla fall. Nej. Men man blir ändå så jävla uppgiven. Mm. När det vägrar att läka. Det får Molly redigera bort på ditt bentaget, så kommer inte se ut på headen. Nej. Men löshoppa får du nog inte göra i alla fall. Alltså grejen är att jag kan ju röra på honom i paddock och ute i skogen och sådär. Men skydd ska han ju kanske inte ha på sig liksom. Nej, det är kanske inte så bra. Nej. This is my view right now. Håller på att borsta till Boppens man, för han ska lägga sig på en sida så vi kan knoppa sen. Och sen ska jag klippa bort, inom stationstecken, dinosauriemanen, det vill säga den manen som sticker upp här. Så att det blir tjusig. Och du är så trött och jäspig nu. Och Anna. Hej. Jag har tvättat tagits bakben. Ja, så är du tjusig. De är lite vita. Vi får tvätta Boppis bakben också sen då. Ja. Nu har vi kommit en liten bit på vägen. Anna håller på att knoppa Tage, a.k.a. Susan. Och jag har precis tvättat Boppis ben och ska börja borsta hans kropp och sådär. Jag har borstat man och svans och pannlugg så det är klart. Och sen ska Anna söja över och knoppa honom. Mm, Emma kan ju inte knoppa. Jo, det kan jag visst. Jag knoppar faktiskt honom i... Oj! Jag knoppar honom i, när var det? Maj eller något? När jag hade syrtävla och då inte du var med. Då kan du knoppa honom igen. Men du är ju så bra på det, Anna. Nu kommer det igen. Inom parentes referens till vår tidigare vlogg. Nu håller Anna på och grejer med Boppis och han har än så länge bara en knopp i pannan. Och for all you 90s kids just like us. Ni kommer väl ihåg Eva i Eva och Adam, den serien. Ja, hon hade ju alltid en liten typ kringla i luften. Mm. Men jag sa det till honom att Boppis ser ganska lustig ut när han bara har en knopp i pannan. För att han ser lite ut som Eva och Adam. Ja. Och Eva bara, tjack, nu fick jag ju den i plåten på hjärnan. Nu börjar Susie också bli klar. Men gör du om de här första knopparna eller hur? Ja, jag tyckte det såg så lustigt ut. För att jag hade egentligen två knoppar. Och det var så himla långt liksom mellan här uppe. Eller vad man ska säga. Så att jag gör tre av de två istället. Ja. Hej, I said newsin. Nu är Susie och Susan klara och står i boxarna. Mm-mm. Har de fått mat eller? Nej, det fanns lite kvar som de kan få äta upp. Mm. Så nu ska vi in och käka lite lunch och göra oss i ordning. Mm. Och sen så ska vi helt enkelt be oss ut och så till lite fotografering mer. Får vi se hur det blir för bilder, älskling. Ska vi få en puss av dig, älskling? Mm. Du har väl inte bajsat på här då, Tommy? Min älskar, du går upp. Då har vi hoppat ett par timmar framåt i tiden och som ni ser har jag och Anna fått på oss våra faces nu. Och sen så har Malin kommit också. Mm. Hej. Och nu så ska vi dra ut och fotografera. Vi ska bara borsta av grabbarna lite grann för de har ju såklart gnuggat sig och lite sådär. Ja. Som ni ser är Tage jätteinspirerad nu. Nej men nu blir det lite söt. Fast Tage, om du ska blir bra på bild sen så måste du spärra upp ögonen lite mer. För du kan inte stå halvblunda, vet du. Nej, jag skojar. Ja, den är jätteläskig. Vår hästar är verkligen sjukt medgörliga idag. Eller inte. Men ibland så har ju djuren de dagarna också tyvärr. Och idag så är det en sån dag för vår del. Men vi får se om vi lyckas få till lite bilder. Både vi och hästarna ser okej ut ändå. Håll i huvudet. Det men ögonen, de är på plats. Thank you.
var vi tillbaks i stallet igen efter fotograferingen och det var väl blandat resultat, eller vad säger ni tjejer? Ja. Hästarna var medgörande ibland och ibland så bara nej. Ja, det berodde lite på vilka locations vi stod på och vilket hur humör det var. Hur mycket gräs det fanns i närheten. Hur mycket gräs och hur mycket träd det fanns i närheten. Men några bra bilder ska vi säkert få till ändå. Och ni kommer få se resultatet av bilderna på både bloggen, på Instagram och kanske på YouTube också om vi får för oss att byta den här visningsbilden. Mm. Det skulle vi behöva göra egentligen för vi är inte helt nöjda med det vi har, eller hur Anna? Nej, det skulle kanske behövas. Mm. Vi får se helt enkelt. Mm. Men ett stort tack till Malin som hjälpte oss att fota. Och som sagt, info om vart ni hittar Malin finns i beskrivningen till det här klippet. Och eftersom Tage har det här såret på benet så kommer vi inte filma någon löshoppning idag. Men det kommer ju säkert bli snart igen för vi lär löshoppa ganska regelbundet nu på gården. Precis. Så att vi hörs igen i nästa video hörni. Det gör vi. Hejdå! Hejdå!